All right. Tjena. Jag får klippa det igen. Okej, klockan är 22.30 och vi har fått en kopp kaffe här. Som jag längtat efter hela dagen i princip. Det här var sista dagen i ett musikvideoprojekt. Eller hur är det? Någonting sånt. Ja, sista inspelningsdagen så att säga. Och det känns kanon. Vi spelade in musikvideon till låten Fucked Up Kid som är öppningsspåret på senaste plattan. Och ja, men det känns grymt. Jag heter André och det är jag som tillsammans med grabbarna i Nästa Four har jobbat på deras musikvideo av låten Fucked Up Kid. Vi är precis klara efter att ha spelat in en hel dag här idag. Och nu sitter jag tillsammans med Max och Ludvig och bakom kameran även Stefan. Hur känns det efter dagen? Jag måste säga att man är riktigt mör alltså. Alltså det är en bra känsla liksom. Det känns som att vi har jobbat bra allihop liksom. Okej, vi vill ju gärna höra lite vad du som har filmat oss tycker om våra liksom personliga insatser. Det som är kul med alla er tre är att ni har ju verkligen förstått att man måste bjuda på show. Och det är en av anledningarna till att jag tycker att det är kul att jobba med er, för att ni bjuder till från början. Det kan vara dagsljus runt omkring och man trycker på play liksom, och sen kör ni fullt ut. Och jag behöver egentligen inte, jag har inte behövt regissera er i princip någonting. Det är bara, ni gör eran grej och så filmar jag det och försöker fånga den känslan. Så det har varit skitkul och superenkelt. Någonting måste ha varit lite så här. Inte top of the line. Någonting? Ja, jag vet inte. Det ska vara ditt virveljud som inte låter så bra på. Tyckte jag fick till det bra. Nej, men vi fick ju ganska bra resumé där av allihop här tycker jag. Det är ju så att det är faktiskt ganska svårt. Man sitter, man har ett rum, man har lite begränsad med ljudvolym och man måste spela riktigt tight till skivan. Man måste spela precis som man gjorde vi i en studiomiljö, vilket naturligtvis är något helt annat. Så det är ju tufft. Och det har jag sett förut när jag har spelat in med andra band också. Att det kan vara kämpigt att mima till och att verkligen få det att se ut som att man är där och att man uppträder på riktigt. Men jag tycker att ni gör det väldigt bra. Så det har varit roligt. Ludvig påminner om den här trummisen från YouTube-klippet med This Drummer, He's at the wrong gig. Och han kör sina fäktningar runt huvudet och sådär. Och det är väldigt, väldigt roligt, underhållande. Max, han sliter av sig tröjan och rycker ut tofsen ur håret och sådana där saker som händer. Och Stefan, han provar alla möjliga poser och blickar. Jo, men han lyckas med många också. Ja, absolut. Man måste våga satsa. Ja, men det är det som är så kul. Man måste våga satsa. Och det tror jag att många gör fel. Man törs inte. Man tänker att man kanske har lite för... man kanske är lite för stolt för att våga testa. Men ni är inte rädda för att testa. Du är inte rädd för att testa att sjunga utan gitarr till exempel. Fast det känns obekvämt och sådär. Ja, just det. Men det är svårt. Men det är det som är så roligt, att det funkar bra. Så jag tycker det är kul. Och ni har varit på alla idéer egentligen som jag har haft också. Plus att ni har sprutat av idéer själva. Och det gör det så otroligt mycket enklare. Jag har inte behövt jobba i någon motbacke, eller vad säger man? Uppförsbacke direkt. Utan det har bara rullat på och idéerna har avlöst varandra. Det har varit väldigt bra. Väldigt kul. See you guys around. Stick around, stick around, stick around. Over and out from here. Bye!